Släkten von Mentzer kom från Sachsen, där ettens stamfar Liborius Mentzer föddes 1590 i staden Meisen. Han gick i svensk krigartjänst under 30-åriga kriget. Han var, Han var först från 1623 vanlig soldat vid Västgöta men hade drygt 35 år senare avancerat till kommendant på Bohus fästning. Liborius Mentzer adlades och ätten introducerades på Sveriges riddarhus som nummer 720. Hans manliga efterkommande valde med få undantag in till mitten av 1800-talet krigaryrket och kom företrädesvis att tjäna vid de västgötska regimenterna. Sju officerare av släkten von Mentzer deltog i Karl XII krig. Som vi kan se på gravstenen har namnet Liborius gått igen på den manliga sidan i släkten. Det tredje namnet uppifrån på gravstenen, Karl Hardner von Mentzer föddes den 22 juni 1857 i Reftele socken och blev 19 år gammal student i Lund där han avlade examen till rättegångsverken 1879 och därefter genomgick Alnarps lantbruksinstitut. Han var därefter extraordinarie notarie i Svea hovrätt och senare i Göta hovrätt. Han blev kronofogde, vice häradshövding och satt också i riksdagens första kammare där han kallades von Mentzer i Lilla Segerstad. Han beskrevs som en konservativ protektionist och gjorde sig mest känd som en av de fåtaliga förkämparna för nykterhetsabsolutismen i första kammaren. Karl von Mentzer var född med Anna, född Bagge.